Hej och välkomna till en ny episod. Idag är vi hos en av mina nya samarbetspartner, CD Bilvård. Och det är för att de har haft min bil i veckan och grejat lite. Så ja, vi säger väl inte för mycket utan vi går väl in och tittar vad det är som har hänt. Så häng med! Fick ju bort allting egentligen med hjälp av en sån dekalborrhållare. Tog 25 minuter. Oh, fan. Med värmepicka. Ja. Och de fyra första namnen. Sidan likadant. Ja. Men jag är otroligt nöjd med hur det blev. Ja. Faktiskt. Nej, det är riktigt bra. Mm. Så lite klar kevlar på det här. Exakt. Och rutor som är nya och allt. Vi kunde inte hålla oss ifrån och putsa och fälja lite också. Nej, vi ser det faktiskt. Måste vi kika lite. Ja. Så där då. Då är vi inne. Och vad står här? Jo, Pontus. Och vem är du? Jag är ju en medarbetare på CD Bilvårdsprodukter. Ja. Och vad har du gjort i veckan? Ja, jag har tagit bort massa dekaler från ditt tak. Ja. Massa limrester. Mm. Polerat upp din lilla familjevagn. Ja. Mm. Nej, men grejen är ju att i söndags så drog vi ner med bilen hit. Lite bråttom innan jag drog iväg till Gotland. Så det skulle ju liksom bort med dekaler och egentligen putsa upp hela bilen inför folering. Och här står vi nu, fyra dagar senare och bilen är redo. Ja. Är du själv nöjd? Jag är jättenöjd. Ja. Underbar lack att jobba med också. Mm. Det var lite halvjobbigt att få bort de där dekalerna som satt på taket. Som, ja, mycket lim kvar. Ja. Jättesvårt att få bort allting. Ja. Men vi lyckades. Väldigt, väldigt bra. Ja, jag är så jäkla nöjd. Det var svinbra. Mm, vad kul. Vad har ni jobbat med för grejer? Vi har jobbat med... Först och främst så tog vi en dekalborttagare. Mm. För att få bort alla gamla dekaler. Ja.
Efter det satt vi fortfarande väldigt mycket limrester kvar. Så då körde vi Birka Flash heter det. Och det är våran spray som vi har för att ta bort dekalen med. Så det la vi i en omgång över hela taket. Ja. Efter det så lät vi verka ett tag. Torkade bort så mycket som möjligt. Ja. Fick köra en omgång till för att det var ju som sagt väldigt, väldigt länge de har suttit. Mm. Så det krävdes en omgång till. Ja. Vissa behövdes en till omgång efter. Ja. Men ja, som sagt, det blev ganska så bra så. Ja. Efter det tog vi och spritade hela bilen. För att ta bort alla eventuella rester och sånt. Ja. Vi körde med en grovpolering. Mm. På de ställen som behövdes. Mm. Och sen körde vi med vårat härliga medel Liale. Liale. Det var en... Ja, exakt. Ja. Den körde vi med över hela bilen. Fast för att få upp glansen, polera den lite. Få bort väldigt mycket små repor som har suttit. Mm. Väldigt länge också. Känns det sånt. Jo, men alltså det är ju liksom en driftingbil och han... Det är ju lite som vi pratade om i söndags, det är ju liksom ingen utställningsbild det här, så skavanker det finns ju och repor det finns ju och som du själv sa Pontus, det märks att många har hängt med armbågen på taket och ja, satt liksom med mig. För det är ju liksom de här reporna på taket. Så det vissa är ju... finns kvar. Ja, jo men alltså man får inte bort allting, men för att vara en driftingbil och den här lacken har ju suttit sedan 2019, vintern 2018-2019. Ja. Så han har ju varit med om extremt mycket och finishen som varit ju sjukt bra för att vara på en driftingbil. Ja, absolut. Absolut. Alltså, jag är supernöjd med hur det är. Ja. Och jag har märkt lacken, den nu verkligen poppar den. Ja. Innan så var det lite halvdass och sånt där, men det blir ju med tiden, så är det ju. Det går inte att komma ifrån. Nej. Men nu har han fått en ordentlig behandling och jag tror det här kommer bli jäkligt fint. Ja, det... Och när liveryn är på sen, vi har ju fått se hur det ska se ut och det. När den kommer på sen så kommer vi hjälpa till att lägga ett skydd på den också. Ja. För nu är den ju helt ren. Ja, precis. Men! Arbetet, svinbra. Jag är supernöjd. Och jag tänker att vi kanske ska visa även lite vart vi är. För de har inte sagt, vart ligger vi, vart är vi? Hur ser det ut här inne, vad har ni? Mm. Alltihop, för det är ju inte, det här är ju inte eran huvudsyssla. Nej, på era bilar. Det här är bara våran studio för att göra filmer. Mm. För att göra produkttester, som vi gör väldigt mycket. I och med att vi är generalagenturen för Mafra och kosmetika i Sverige så får vi väldigt mycket tester. Ja. Och det måste ju lösas på något sätt också. Ja, precis. Men hur många är ni på firman totalt? Vi är 7 stycken totalt. Ja. Så vi är 3 stycken här på huvudkontoret. Mm. Och sen är det 4 säljare som åker runt. Ja. Då har vi våra leveransbilar och lastbilen som du delade häromdagen. Precis. Det är vårt senaste tillskott. Det är Andreas i Göteborg och Skaraborg där i Västra Götaland som... Den var ju fruktansvärt bra. Det är brutal. Ja, den är så jäkla grym. Har ni inte sett den så ska ni gå in på CD Bilvårds produkter på Instagram och titta för den lastbilen. Det är lite större livery på den än vad det kommer bli på den här. Nog att det är en stor bil det här, men jäklar vad bra. Men C1 och D kanske skulle passa bara på sidan. Så. Ja. Men vart är vi någonstans? Vi är i Tranås. Ja. Mm. Nästan mina hemma. Nästan mina hemmatrakter. Ja. Vi har höglager här borta som vi kan kolla på sen. Och sen så har vi då vår studio här ute också. Vi kan ju fortsätta bort och kolla på låglagret och så. Ja. Här kommer Jakob med. Ja. Smyger in i bilden. En till har skött där. Ja. Precis. Nej, vi har ju då vårt höglager här. Här har vi ju alla 25 år och större förpackningar, även fat och sånt. Så här har vi alla stora saker. Sen har vi då låglagret här borta. Då har vi ju lite 4,5 liters dunkar. Vi har ju små flaskor och sådana saker. Ja. Vi har ju även en liten approved hörna här också.
Approved är ju vårat samlingsnamn på center som vi har godkänt som får använda våra värsta nackskydd. Ja, det är lite drag i de här grejerna. Det kan man säga. Ja, vad gött. Det är inget länge. Ja, inget för en annan att leka lite med. Ja, du kan få något annat. Inte just nu. Nej, inte just nu. Ja. Vi har ju även läderreparationer som vi säljer kit till och utbildningar. Jaha. Det var faktiskt någonting som jag inte visste. Nej, precis. Kul att kunna överraska, va? Ja. Ja. Så här säljer vi lite olika färger och sånt där. Och allt för att kunna göra skinninredningen jättefint. Ja, precis. Vi har våran lilla lokal där inne som vi har när vi har utbildningar. Mm. Ett konferensrum. Skollokal, vad man kan kalla det. Ja. Här har vi vår workstaff-hörna. Det är bilvårdstillbehör. Här har vi även trycksprutor från Epoca. Ja, jäkligt bra grejer. Ja, du har ju testat det. Ja, det var... Nej, men det var, man kände att det här var bra. Liksom. Ja, det är skitfina saker. Och sen kommer vi vidare så har vi vår Maniac Line här borta. Som är blandning mellan proffsprodukter och hobbyprodukter. Mm. När man tagit sig ifrån hobbyn och vill ha lite mer proffsgrejer, men inte något som är jättesvårarbetat. Maniac Line. Sen har vi också den som du kommer köra mycket i år, HP12. HP12, ja. Fast du bort alla däckrester. Ja, den har man provat och gnå lite på garaget. Ja, funkar det? Ja. Vi har ju även komplett sortiment av högtrycksutrustning. Ja. Så vi kan ju bygga ihop en formel, så vi kan bygga ihop ett spolrör. Jag brukar säga att vi säljer allt från en liten doftkub som luktar väldigt gott. Ja. Till ett komplett tvätthallssystem. Mm. Med tvätt, skensystem, lansar, injektorer, kem, precis allting som du kan behöva. Rubb och stubb. Rubb och stubb, ja. Så är det. Och sen har vi ju även Labb och kosmetika gången. Ja, den är fin. Ja, fin är den. Ja. Underbar. Otroligt fina flaskor. Ja. Du kan bara lära sig namnen också. Ja, precis. Det är svårt. Ja, det har jag med. Ja. Vi har ju en hel del polerplats också. Vi kör ju mycket från Lake Country. Mm. Så vi tar ju det från USA. Och det är ju riktiga proffsgrejer. Det är ju verkligen top of the line av polerpads. Då kör vi la budgeten. Och här kommer chefen. Det är egen högperson. Bara glider in mitt i filmen. Han med den lyxiga matlådan. Då blir det god mat. Ja. Ja, men här har vi ju det folket som kommer hit ofta ser. Exakt. Det här är ju ingenting som vanligtvis de kunder som kommer in går in och tittar, utan det är ju här det händer. Det är här det händer. Ja. Så här försöker vi ha allting som vi har ute på lagret. Ja, precis. Vi har nästan allt. Faten har vi hållit där bort. Mm. Jag tänker, det är inte så viktigt. Nej, precis. Men vi har de olika serier. Vi har hobbylinen här nere. Ja. Vi har Maniac Linen och sen har vi Labb och kosmetika. Ja. Och sen har vi ju då även lite högtrycksutrustning och sånt. Ja. Engelska också. Ja, och så visar vi det man kan. Ja, exakt. Och jag har ju provat en liten bråkdel av prylarna här. Exakt, du har inte hunnit. Nej. Nej, men det man har provat är man ju sjukt nöjd med. Och just avringningen. Mm. Alltså, vad heter den? Beneficia. Ja, den var ju helt otrolig. Mm. Och så enkel att jobba med. Ja. Spraya på, spola av. Spraya på blöt bilen, panelen, ja. Tag, sen bara spola av. Ja, det var ju helt otroligt. Grym avring. Och sju tag också. Ja, väldigt. Beroende på hur mycket du tar tvättar. Inte så ofta. Nej, precis. Nej, men ni har ju allt alltså. Ni är en jäkligt trevlig butik. Och ni är härliga och ni har stort lager. Och... Nej, det är ett gött ställe att komma till det här. Mm. Det är det vi försöker skapa. Man ska få en bra känsla av att komma in här. Ja. Och man ska få hjälp med allt som man kan tänkas behöva vad gäller bilvård. Ja, precis. Det är jäkligt kul. Men det kommer ju hända, innan vi avslutar så kommer det ju hända lite roligheter här nu.
redan i början av vår, i april. Jajamän. Vad är det som ni har dratt igång nu? 29 april så ska vi ha bilutställning här ute på gården. Och vi kommer även ha en liten burnout-show som en viss herre ska vara med på. Ja. Så boka upp slutet på april, 29 april. Då ska ni komma till Tranås, för då ska vi bjuda på show. Och så får man gå in här och titta, och vi kommer även köra lite tävling. Man ska köpa av ett litet, en liten summa som man köper produkter här inne. Och då är man med i en utlottning om att få åka med i Volvo under burnout-showen. Så se till att boka in det. Säg till era föräldrar alltihop att 29, då drar vi hit. För det kommer bli skitkul. Det kommer det verkligen bli. Mycket folk, mycket bilar. Och bara ett gött häng. Ja. Det är 50 gånger vi kör liknande koncept. Och det har varit väldigt välbesökt de andra gångerna. Så kom i tid också. Ja. Nej. Men jag tror vi nöjer oss där. Ja. Jag vill säga tusen tack. Ja, varsågod. Både för att vi fick komma hit och visa upp allting. Och för arbetet ni har gjort med bilen. Ja. Svinbra. Kul att du blir nöjd också. Ja, men det har varit kanoner. Ja. Så nu kan man hem. Och nu får man ju inte damma i verkstaden, utan nu blir det ju försiktighetsgrad. Ja, absolut, absolut. Ja, nej, men tusen tack för ni har tittat. Glöm inte bort att gå in på framförallt Instagram på CD Bilvårdsprodukter och följ, för det kommer komma upp mycket nyheter och roligheter framöver. Följ även mig, Brunberg Drifting, och så säger vi så för den här gången. Det ser ut jättebra. Ja, tusen tack för ni har tittat. Och sen syns vi i nästa episod. Hej då!